Hej allesammans. Varmt välkomna till detta Öresundssamtal där vi ska prata arbetslöshet och arbetskraftsbrist. Hur de här två sakerna kan gå ihop, vilket de inte borde göra såklart. Samtidigt som svenska företag skriker efter kvalificerad arbetskraft så ligger den svenska arbetslösheten fortsatt hög. Var i ligger problemet och hur kan vi lösa det? Det ska vi prata om här idag. Jag som ska leda detta samtalet heter Katarina Rolfsdotter Jansson. Jag är moderator och föreläsare och författare. Stort intresse för framtidsfrågor och samhällsutveckling. Och välkommen också till alla som följer det här på Facebook. Vi livesänder såklart härifrån Öresundshuset. Ni har också möjlighet att dela detta med andra intresserade kollegor efteråt via YouTube och också via Facebook. Det är så här att tillgången på kvalificerad arbetskraft krymper ju i takt med att antalet jobb ökar. Samtidigt så rapporterar Arbetsförmedlingen att de som står längst ifrån arbetsmarknaden är ju de med lägst utbildning och lägst erfarenhet. Och där har vi diskrepansen som vi måste adressera. I samtalet ska vi försöka reda ut vilka politiska beslut som krävs och också lite grann av vem. Så att vi kan matcha bättre de arbetssökandes kompetenser med arbetsgivarnas behov. I det här samtalet så har vi valt att dela upp samtalet i två delar. Vi ska börja med att lyssna av vad två representanter från ungdomsförbunden har att säga om detta. Och sen ska vi lyfta upp det på riksdagspolitikernivå. Så först nu alldeles i programmet ska vi bjuda in förbundssekreterare från SSU och förbundsstyrelseledamot från MUF. Så välkomna fram Andrea Törnestam från SSU och Arin Karapet från Moderata ungdomsförbundet. Välkomna fram. Tack. Ja, SSU. Ja. Ni vill ha rätt till heltid och tillsvidareanställning. Och ja, Moderata ungdomsförbundet vill avskaffa turordningsreglerna. Mm. På vilket sätt kommer de här åtgärderna att minska arbetslösheten? Vill du börja, Andrea? Absolut. Och håll det kort, får jag säga inledningsvis. Detta är blivande politiker, så vi får vara tydliga med. Så är det. Att behålla anställningstrygghet och goda arbetsvillkor, det är ju någonting som är det vi har i mycket nu, även om jag ser många kryphål som behöver tätas igen. Det är ju inte det som minskar arbetslösheten, men det är det som är en förutsättning för att den inte heller ska öka. Vi kommer inte kunna vara ett land som konkurrerar med sämre arbetsvillkor och en billigare arbetskraft, varken i form av löner eller villkor, utan vi kommer behöva konkurrera med just en välutbildad arbetskraft som har den kompetens som krävs för att ta sig an en föränderlig arbetsmarknad. Och där är trygghet att för till exempel unga att kunna starta ett eget liv, att söka en bostad, få den, kunna bilda familj. Det är otroligt viktigt för att också kunna ta de jobb som växer fram. Så därför ska vi inte tumma på villkor eller trygghet. Mm. Arin, ett förslag är att avskaffa turordningsreglerna. Jag skulle vilja säga som ung när du ska ta ditt första jobb så är det otroligt viktigt att du lär dig komma i tid till jobbet. Du lär dig hur det är att vara på en arbetsplats, hur det är att vara på var bland kollegor, hur jag jobbar med äldre personer som kanske någon är föräldraledig. Du går igenom en omorganisering. Det är otroligt viktigt att du får lära dig på ditt första jobb. Och det vi ser idag är att arbetsmarknaden trycker undan vissa grupper. Så det är hellre att någon går till ett arbete och får lära sig liksom frukten av att bära hem pengarna från ett arbete än att hålla dem utanför och att börja prata om trygga anställningar om ett rätt till heltid. För den här just rätt till heltid, det kommer komma med tiden. När du lär dig ditt arbete och när du kan producera så att en arbetsgivare också kan betala det du producerar. För det vi ser idag, det är bara att titta på våra utanförskapsområden. Vi har grupper som aldrig kommer komma in i svensk arbetsmarknad om inte vi gör någonting radikalt. Och det kan jag komma till. Andrea? Missköter du dig på jobbet så ska du få sparken. Det finns ju också reglerat i lagen. Personliga skäl. Du gör inte dina arbetsuppgifter eller du beter dig på något sätt som ett svin. Då ska du inte vara på jobbet, då får du kicken. Så funkar det redan idag. Det handlar ju istället om att få det där första jobbet. Och vad krävs för det? Ja, men det är precis som du sa i din inledning här. Då behöver man kompetensen som krävs för att ta det jobbet. Och det finns massa lediga jobb.
Nu handlar det om, ska vi se till att de som är arbetslösa har den kompetensen för att faktiskt ta dem? Absolut. Det är inte hot om att godtyckligt kunna bli sparkad som kommer lära folk vad ett arbete är. Det är att faktiskt ha kompetensen att få in och få sitt första jobb. Jag tänker vi ska prata lite grann arbetsgivaravgift. Mm. Moderata ungdomsförbundet vill avskaffa arbetsgivaravgiften för personer under 23 år. Vad kan det ha för effekter menar du? Det vi ser är att vi har stora grupper där ungdomar går ut med ofullständiga gymnasiebetyg. De har nyss kommit till Sverige. Vi kan ta väldigt många ensamkommande flyktingbarn. Det finns olika grupper. Eller ungdomar som misslyckas i svenska skolan som har svenska föräldrar. De får vi inte heller glömma bort. Och det är att som arbetsgivare så ställs man att här har en person med 10 års arbetslivserfarenhet. Här har en person med noll antal år arbetslivserfarenhet. Det kostar lika mycket att anställa dem, ungefär. Kanske på marginalen. Vem vågar jag anställa? Här vet jag i alla fall att jag får någonting. Här vet jag ingenting. Och det är att våga ta chansen och sluta prata om att ungdomar, ja men de ska få chansen. Utan det handlar om att få chansen. För det är bara att titta på varenda liksom jobbansökan. Du ska ha 3-4 års till relevant arbetslivserfarenhet. När ska de unga komma in? Då handlar det om att gå in på lite lägre lön och visa på jobbet att jag kan prestera, jag är duktig, jag går in i en löneförhandling. Nu är det dags att du betalar för det jobb jag utför. Inte från början liksom sätta spelreglerna, för vi vet redan hur det ser ut idag. Titta på våra förorter. Jag tror att vi har tredje generationens bidragstagare. Att vi behöver verkligen ta krafttag. Det är frågan är väl snart hur vi tar de här krafttagen. Jag misstänker, Andrea, att SSU har inte instämmat till fullo i detta. Nej, men vi testade ju att ta bort eller halvera arbetsgivaravgiften för unga. Då var det 26. Jag märker att man har minskat på sina krav här nu. Men det skulle ju ge ett katastrof. Max skulle ju behöva lägga ner. Men vad jag vet så har de fortfarande öppet vid Österport och fungerar superbra. Istället så är det ju så här, de som inte har fullständiga gymnasiebetyg, de behöver vi verkligen rikta in oss på och se till att rusta dem. För att då handlar det inte om att komma in och få ett jobb till en lägre lön. För att i den takt som vår arbetsmarknad förändrar sig så kommer vi alla behöva lära oss om många gånger under vårt arbetsliv. Och då är fullständiga gymnasiebetyg en förutsättning och en möjlighet att vidareutbilda sig över hela livet. Så att det funkar, det kommer inte att funka att tumma på och tillåta en lägre kunskapsnivå. Det är inte så vi tar oss in i framtiden. Då kommer folk bli rädda för framtiden, bli mot teknikutvecklingen och vi kommer bli ett bakåtsträvande land. Vill vi vara framåtsträvande, alla ska med på framtidens arbetsmarknad. Då kommer vi också behöva satsa grymt mycket på utbildning, inte på sänkta löner. Jag tänkte att vi ska dröja oss kvar lite grann vid utbildningsfrågan. För som det är nu så är det vissa utbildningar som utbildar ungdomar rakt in i arbetslöshet. Till exempel stylistutbildningar, väldigt efterfrågade. Finns för många, de som kommer ut får inte jobb. Och arbetsgivarna efterfrågar mer styrning kring vilka utbildningar som erbjuds. Vad har ni att säga om detta? Om du vill börja. De utbildningar som finansierar via skattesedeln ska leda till arbete. Leder de inte till arbete så ska de inte finansieras via skattesedeln. Och de ska också kunna hålla hög kvalitet. Vi har ett exempel, Mälardalens högskola, en amerikansk student som fick rätt mot högskolan. De fick tillbaka sin avgift för att hon kände sig lurad. Men det ska även gälla de svenska studenterna. Det vill säga, de ska få någon form av upprättelse, men också vi skattebetalare. Vill man gå stylistutbildning, då får man ta ett lån eller finansiera med egna medel och gå den utbildningen. Som make-up-utbildning eller någonting. Men det ska inte finansieras via skattesedeln. Mm. Mm. Hur ska man då tänka sig se på detta? Ska vi ha minska valfriheten eller ska vi ha hårdare styrning? Mm. Ska vi kanske satsa mer på yrkeshögskolan? Nu vet jag, tidigare idag fick jag höra av generaldirektören för yrkeshögskolan att vi har en 91-procentig anställning av de som har gått ut yrkeshögskolan i Sverige. Mm. Ja. Yrkeshögskolorna, de fungerar, det vet vi. Här tror jag att man måste skilja på gymnasieskola och yrkeshögskola. Till gymnasieskolan, där tycker jag att det ska finnas ett visst mått av att man kan få välja det man drömmer för. Jag tror att det är bra att uppmuntra. Det kommer finnas någon stylist som för att man får följa sin dröm, har sin kreativitet, hitta något sätt att starta ett eget företag, kombinera det med någonting som vi ens här inne inte fattar vad det skulle kunna vara. Och det leder någonstans.
Jag tror att man kan minska antalet platser, för det finns så många behöver vi inte. Men jag tror att det kan funka. Men då handlar det om att det ska vara en högskolebehörighet även på den utbildningen. När man inser, ja, men hoppsan, det här gick ju inte vägen, då ska det ju finnas vägar framåt. Det tror jag är jätteviktigt. Men du frågade om yrkeshögskolan. Mm. Och där tänker jag att det är någonting som definitivt behöver satsas på. För att man ska träffa rätt. Idag är det många som vill öppna yrkeshögskoleprogram, men det är sega processer och man får inte alltid tillstånd. 27% får tillstånd. Ja, men precis. Och då är det ju alltså så pass många fler som vill göra någonting som skulle leda till jobb. Därför så tror vi på att se mycket mer till de regionala behoven på arbetsmarknaden. Inom regionerna borde man kunna tillsätta arbetsmarknadsråd som består av de som känner till arbetsmarknaden. Det ska såklart vara politiker med, men framförallt arbetsmarknadens parter. De här råden skulle kunna ta stor del av det ansvaret med resurser till yrkeshögskolorna, med tillståndsprövningen till yrkeshögskolorna, för de känner sin arbetsmarknad. Då tror jag att vi skulle få ett mycket effektivare sätt att styra vad behövs det för utbildningar i takt med att arbetsmarknaden förändras. Om detta? Jag har själv en högskoleexamen och en examen från yrkeshögskolan inom försäkring, men jag är positiv till det. Men det gäller också att någonstans att politiken inte alltid ska lägga sig i. För vilka är det som skapar arbetstillfällen? Det är företagarna. De vet exakt vart behovet finns. Det är de som är i expansionsfas. Det är med deras pengar de ska investera i framtiden. Men då, det vill säga att då måste vi också titta kanske på den tyska modellen och inte bara prata om det här. Men det gäller ju också att kunna ha lite lägre ingångslöner. Det säger sig självt. Att det är företagen som efterfrågar och styr och har möjligheter. Men hur tajtar vi upp dialogen här då? Man tänker att vi behöver få bättre styrning på vilka utbildningar som de facto erbjuds. Så att vi får mer rak bana rakt in till de företagen. Jag tycker det ska finnas ett samarbete mellan arbetsmarknadens parter, universiteten. Du kan ha till exempel de olika näringslivsorganisationerna som kan sitt område. Men samtidigt måste vi titta från politiskt håll att vi inte bara utbildar människor, utan att de här människorna faktiskt de facto kommer ut i långvarigt arbete och inte bara tillfälligt. Att vi inte bara utbildar människor i 3-4 år och sen visar det sig att nej, men det var inte som vi hade tänkt oss. För politiken kommer alltid vilja säga, nej, men vi vill ha låg arbetslöshet, vi vill vinna val, vi vill vinna ett förtroende. Så kommer vi vara fjärde år och dra en harang. Men om man vill titta långsiktigt, Sverige är ett exportberoende land, titta på Tyskland. Men då gäller det också att yrkeshögskola, lärlingsutbildning går hand i hand med näringslivet. Och där du också på sikt kan göra en lönekarriär. Håller du med, Andreas? Ska vi ha tätare skott? Ja, men precis. Och till exempel i de här arbetsmarknadsråden. Men vi har faktiskt utvecklat en reform som vi drev inför Socialdemokraternas partikongress. Och som vi också, ja, med lite trilskande, pushade igenom. Mycket tack vare att vi hade utvecklat den och hade stort stöd från både TCO-förbunden och IF Metall. Det handlar om ett program, en politik för vidareutbildning under hela livet. Man ger universiteten ett omställningsuppdrag att ta fram just de kurser som är det som arbetsmarknaden den behöver. Och här tillfrågas ju då arbetsmarknadens parter. Och det heter vad förslaget? Vi kallar det lärande genom hela livet. Livslångt lärande är ett uttjatat ord, men ack så viktigt eftersom vi vet att förändringstakten ökar. Men det riktigt fina med det här är att till just de här specifika kurserna där det inte är fritt val, man får inte plugga Harry Potter om man vill, utan det ska vara någonting som leder direkt till jobb. För de här så ska man också kunna få en ersättning i nivå med arbetslöshetsförsäkringen. Alltså betydligt högre än det man kan få idag. Det är för att folk måste också våga inte hålla fast vid ett jobb som inte kommer behövas länge till. Man ska inte sitta och vara rädd där med vad händer när mitt jobb försvinner med min låga utbildning. Utan man ska våga hoppa på de här grejerna. Och det är vi glada att ha fått med oss Socialdemokraterna på. Nu handlar det om att få igenom det till en konkret reform. Jag tänker vi ska prata lite grann mer om bidrag kopplat till utbildning. Om man tänker att finns det möjligheter, menar ni, att påverka bidragssystemets nivåer och då reglera det på något sätt i samband med lite grann som du är inne på här. Vad har du för tankar kring detta? Jag tycker att vi ska införa ett bidragstak. Det har Moderaterna gått ut med. Det innebär att ett hushåll där båda personerna har ekonomiskt bistånd, det vill säga socialbidrag i vanlig folkmun,
ska uppgå till 75% av lägsta lönen. För det innebär ju att det blir en drivkraft då att komma och ta ett första jobb. Även om det är ett arbete där det är lågt betalt, så ska det alltid löna sig att ha ett arbete eller att inte gå till ett arbete. Och det har vi redan idag i vårt sjukförsäkringssystem. Idag kan du få 80% av din inkomst upp till 28 000 kronor. Hur kan vi komma till köpa en privat sjukförsäkring, förlåt mig, då kan du bara komma upp till 90%. Försäkringsbolaget kommer inte betala ut mer. Så vi har redan ett bidragstak fungerande inom sjukförsäkringen. Men vi har inte det i arbetslöshetskassan. Till utbildning vill jag gärna veta. Pratar du om A-kassa eller så? Nej, men vi pratar om bidrag nu. Mm. Men jag vill gärna att du kopplar det till det vi pratar om just vad det gäller utbildningsmöjligheterna. Kan man tänka sig att det finns någon connection där? Ja, men det är klart att om du kan gå från bidrag till arbete, så får man ju titta på den frågan lite luddigt formulerat också. Är det en bidragstagare som ska gå över till arbetsmarknadsutbildning eller yrkesutbildning? Är det det som är frågan? Ja. Ja. Då får man titta på att jag vill lägga ner Arbetsförmedlingen. Så det är myndighet. Lägg ner den. Funkar inte. Vi har privata arbetsförmedlare som kan det här. Men det är att visst, om du har varit långvarigt arbetslös, så ska du få stöd att komma in i arbete eller utbildning. Och det är vi för. Och det, en av de utbildningarna kan vara yrkesutbildning. Speciellt med nyanlända. Det funkar bland annat i Botkyrka. Så här, att sänka nivåerna i det ekonomiska biståndet, som alltså är sista utposten när det handlar om att överleva, det kommer inte göra att varken, för då är det med alla de krav som kommer på att ta det stödet, det kommer inte hjälpa varken den som får det och framförallt inte deras barn att klara just utbildningen, som är det som hela frågeställningen handlar om, är det vi kräver för att kunna rekrytera till de arbeten som finns och som kommer att växa fram, utan det rycker snarare undan mattan för familjer som redan kämpar och försöker hålla koll på sina kids, till exempel där jag bor nu och som är i Rinkeby. Så det tror jag verkligen inte på. Jag undrar också, den här debatten handlar alltså om att hur vi ska få en bättre matchning, inte om att sänka lönerna eller sänka bidragsnivåerna, men det är MUFs hjärtefrågor. Det borde definitivt dock bli hårdare krav, till exempel krav på att ja, men om du inte söker dig till relevant yrkesutbildning som skulle kunna vara en väg ur bidragsberoende. Ja, men lägg på det precis som att om du inte söker jobb så har du ju inte rätt idag till ekonomiskt bistånd, till det som kallas socialbidrag. Ja, men här borde man ju kunna koppla på, om vi ska vara en kunskapsnation, koppla på utbildning, precis som du säger. Jag tänker att jag skulle avrunda ert pass här uppe med att fråga om regionala perspektivet. Mm. Vad säger du, Arin? Ska vi regionalisera mer? SSU hade en debattartikel 20 juni att ni vill regionalisera arbetsmarknadspolitiken. Mm. Jag misstänker att ni är något sånär överens. Stämmer det? Jag vill ju lägga ner arbetsförmedlingen. Ja, jag menar det beror på vilken form man har den i. Men är det att det ska vara mer, nära? Nej, vi lägger ner arbetsförmedlingen. Vi har fungerande privata arbetare, bemanningsföretag, rekryteringsföretag som kan sköta det uppdraget. Mm. Sen det jag tror vi behöver regionalt, det är inte politisk klåfingrighet. Nej, men regionalisera arbetet, ja. Ja, men låt mig få komma till punkt. Det är att vi ska ha en skattepolitik som främjar företagande. Vi behöver gå tillbaka till en tid. Det är fint att vara företagande. Det är fint att skapa jobb. Och vet du vad? Företagare, de skapar inte jobb för att de vill vara välvilliga. De skapar arbetstillfällen för att det går bra för dem om de är i behov av arbetskraft. Vi måste vända på tanken och steken. Det är att har du inga företag så har du inga jobb att gå till. Och för det andra, jag är själv barn till en ensamstående mamma som gick på ekonomiskt bistånd. Så jag säger så här, vi behöver öka skillnaden mellan att gå på bidrag och ta ett arbete. För ett arbete handlar inte om inkomst, det handlar också om att göra rätt för sig. Det ska bli enkelt att göra rätt för sig och svårt att inte göra rätt för sig. Men om man går tillbaka till kärnfrågan, matchningen. Ja. Arbetsmarknad, arbetslösa. Hur kan regioner bistå bättre? Du vill ha det privata alternativet, det förstår vi. Men hur kan vi på ett närmare sätt, närmare de som behöver matchas, arbeta? En sista fråga. Jag tror att det handlar om just att det kan inte bara vara samtal och samverkan. Det vet jag att många regioner redan idag gör på ett bra sätt. Man samlar näringslivet, man samlar civilsamhället och pratar om vad behöver vi göra för att kunna matcha upp just vår befolkning. Man måste ju också få ha lite befogenhet. Och då handlar det, tror jag, mycket om att det skulle vara ett riktigt bra steg att just resurser och tillstånd för vilka yrkeshögskoleprogram behöver vår region om den makten låg där. Så det skulle jag tycka var ett jättebra steg. Vad säger du om att just
överblicken av det yrkeshögskolor och liknande utbildningar skulle vara närmare regionerna? Ja, det ska väl vara delvis nära regionen, men sen ser vi de demografiska förändringarna uppe i Norrland där det är färre arbetsföra personer som ska försörja fler äldre. Och då är frågan, vad behöver vi göra där uppe i norra Sverige? Mm. Är det kanske så att bolagsskatten ska egentligen vara regional och inte hamna i statskassan i Stockholm? Ska vi till exempel ha en skattepolitik som säger uppe i Norrland så främjar vi liksom företagande med lägre skattesats. Ungefär som det är lite på Gotland. Här kan du hyra ut din bostad lite hur titt som helst. Utan att Skatteverket ser någonting. Men det är för att ön ska leva. Jag tror att vi får sätta punkt här. För att jag ser att det sitter lite otåliga riksdagspolitiker där borta och stampar i kulissen. Nej, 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 säger ni. Jag vill gärna höra vad ni säger också. Och ni stannar kvar här längst fram. För jag vill gärna att ni reflekterar på vad era lite mer seniora politiker har sagt när de väl kommer upp här nu. Tusen tack så länge. Tack, tack. Tack. Nu Camilla Waltersson Grönvall, moderat ledamot i utbildningsutskottet, och Mattias Tegnér, suppleant i socialförsäkringsutskottet. Vad säger ni om ungdomarnas insatser här? Det är härligt att se engagemanget. Det är absolut. Jag underbart. Älskar att höra underbart, det här engagemanget underbart. Som finns. Det påminner mig om tiden du själv var med i MUF. Det var härliga tider. Jag hör att det är inget sämre engagemang idag. Underbart. Så det är bra. Det är båda gott inför framtiden. Absolut. Jag tänkte vi skulle hänga fast lite grann i frågan som var uppe här kring Arbetsförmedlingen. Som vi hörde här av Arin så vill, och det vet vi om, de flesta av oss åtminstone, att en vill ju lägga ner Arbetsförmedlingen och delvis ersätta den med någonting annat, en myndighet kanske, och lägga ut matchningsutdrag på privata utförare. Och S vill istället satsa mer resurser på Arbetsförmedlingen. Och då undrar jag såklart, Gunilla, är det... Camilla, du har fått fel här på en rad. Jag ber så mycket, men jag vet att det är Camilla. Är det verkligen lönt att börja om från början med Arbetsförmedlingen? Ja, trots att Sverige just nu befinner sig i en stark högkonjunktur så befinner sig närmare 1 miljon människor i Sverige i ett utanförskap. Och vi har en arbetsmarknad som blir allt mer tudelad, integrationen fungerar inte och arbetsgivarna har allt svårare att rekrytera. Och trots de här tilltagande då matchningsproblemen på arbetsmarknaden så skjuter regeringen nödvändiga reformer ifrån sig och vi är nu vid ett läge där vi måste konstatera att Arbetsförmedlingen har kommit till vägs ände. Det är ju Arbetsförmedlingen ska ju vara en central aktör för att motverka utanförskap och förbättra integration, men nu ser vi att dessvärre har den här myndigheten blivit en del av problemet. Och det är mer ett problem än en lösning. Så att vi säger att Arbetsförmedlingen behöver tas bort. Kanske också behövs en ny myndighet, menar ni? Är det lönt att satsa på en helt ny myndighet? Ja, men det handlar ju om att vi behöver ha en struktur med en statlig myndighet som framförallt ansvarar för funktioner som myndighetsutövning, kontroll och utvärdering. För det är klart att vi måste ha en stark statlig kontroll så att vi också kan se att de utövare som gör detta har en hög effektivitet och får ut människor i arbetsmarknaden. Dåliga aktörer ska vi inte ha. Men då säger jag, Mattias, istället, är det verkligen lönt att lägga pengar på en myndighet som inte har fungerat så väl bevisligen? Ja, jag tror det. Alltså, vi måste ändå komma ihåg var vi befinner oss. Och det är uppenbarligen att vi inte riktigt har samma bild av vad vi är. Sverige går ju som tåget. 200 000 nya människor har kommit i arbete. Vi har en rekordlåg ungdomsarbetslöshet, så det är ganska många saker som går bra. Och det tänker jag, det måste vi ändå komma ihåg när vi har den här diskussionen. När vi sen rör oss in kring Arbetsförmedlingen så tror jag man kan konstatera att Arbetsförmedlingen måste bli mycket bättre på ett antal saker. Däremot tror inte jag blev socialdemokrat för att jag inte var en av dem som var de mest radikala och mest omvälvande personerna. Jag tror att det behövs ett antal reformer. Jag tror inte att lösningen på det här är att riva ner Arbetsförmedlingen och börja om från början. Istället så finns det ju ett antal förslag. En del som vi har genomfört och en del saker som behöver genomföras. Så jag tror att vi behöver vara konkreta. Vi har ju utökat Arbetsförmedlingens verktygslåda. Där måste vi fortsätta. Men vi måste ändå komma ihåg att de personerna som det här handlar om, 75% av de som är inskrivna hos Arbetsförmedlingen står ju väldigt långt från arbetsmarknaden. Och då måste vi hitta insatser som fungerar just för dem. Och jag hör att jag pratar nu, men om vi ska kommentera ungdomen och SSU så skulle jag säga att de är ju någonting på spåren när de pratar om regionalisering. Och det har ju också Ylva Johansson öppnat för. Alltså hur kan vi arbeta med en regionalisering av Arbetsförmedlingens uppdrag? Hur kan vi ge
kommuner möjligheten att ta delar av Arbetsförmedlingens uppdrag. Så jag säger inte att det ska se ut exakt som det gör idag, men det som behövs är reformer och inte någon form av revolution. Men vi måste väl ändå kunna vara överens om att Arbetsförmedlingen inte fungerar. Och jag började just med att säga att vi har en stark just nu högkonjunktur, och trots detta, det är ju regeringens egna siffror jag hänvisar till, alltså 1 miljon människor i utanförskap. När det ser ut så här med en stark högkonjunktur. Ingenting fungerar. Vi möts ständigt av rapporter från Arbetsförmedlingen om hur arbetet inte fungerar, hur organisationen kommer till korta. Jag tror att det är dags att kalla en spade för en spade och att vi får konstatera att Arbetsförmedlingen har kommit till vägande. Och när man ser att någonting fungerar så dåligt, då måste man våga vara handlingskraftig och ta tag i det. Och helt enkelt se att vi har andra aktörer som det här fungerar bättre med, och då behöver vi hitta en struktur. För det handlar om människor som ska ut i arbete. Och ska de vara regionala, mer i större utsträckning? Sträckningen vad det är nu? Det är ju så här att vi har olika behov utifrån regioner. Det är ju helt klart så. Så det, vi behöver väl titta på olika strukturer, men jag tror ju att de här aktörerna har bästa förmåga att plocka upp just vad regionen har för kompetensbehov. Och sedan behöver vi en statlig kontrollmyndighet. Däremot tror jag att vi har behov av andra regionala strukturer när det handlar om till exempel gymnasiesamarbete och annat. Och där har ju Skolkommissionen också föreslagit olika förslag som gör att vi behöver se att vi kan samla kompetenser i regionalt, och att vi kanske också behöver ha ett antal skolmyndigheter regionalt för att stödja skolutveckling. Och det har ju också en bärighet upp i arbetsmarknaden, vilka kunskaper våra elever får och har med sig upp i högre utbildning. Vi ska dröja oss lite vidare såklart vid utbildningsperspektivet. Varför finns det egentligen utbildningar som leder rakt in i arbetslöshet? Varför är det så? Hur kan vi tillåta att det faktiskt finansieras av skattemedel? Det finns ju någonting i Sverige som vi har hållit högt. Vi är ju ett land som under många år grundar sig på demokrati och stark bildningstradition. Så det är klart att vi har ämnen och som är viktiga ur ett bildningsperspektiv, att de finns att söka. Det är en del i en demokrati. Men vi måste också vara väldigt försiktiga med hur vi styr skattemedlen, och det tycker jag är en väldigt viktig aspekt. Jag ser ju att vi kanske i högre grad behöver titta över finansieringssystemet när det gäller högre utbildning, så att det också finns en koppling till arbetsmarknadsetablering i andra ändan, vilket vi idag saknar. Det tycker jag är högst rimligt. Sedan är det ju så att vi vet att mellan 60-70% av våra barn som går i skolan idag, de kommer i framtiden att jobba i yrken som vi inte ens vet vilka de är än, som inte ens är uppfunna. Och det innebär att vi också måste ha en högre utbildning som svarar mot den här sortens behov. Det kräver flexibilitet, men det kräver också en innovativ högre utbildning som kan svara upp mot detta. Och vissa saker kommer vi nog behöva ha för alla tider. Vi behöver till exempel, det behöver finnas historia att läsa. En mänsklighet som inte känner till sin historia, den har också tyvärr högre risk att upprepa en del av de fruktansvärda saker som mänskligheten har upplevt bakåt. Så att det är ett sånt där ämne som jag ser för alltid kommer att ha en väldigt stor betydelse. Jag tänker, Mattias, dina reflektioner, kan man, ja, du får kör på. Nej, men det jag skulle säga var att det finns ju en tradition, precis som Camilla säger, i Sverige, men jag tror helt uppenbart, och det finns ju också en utredning som tittar på det här, alltså hur man kan röra sig närmare arbetsmarknaden. Så att det är klart att det är så att när vi är i en situation där vi har matchningsproblem, då behöver man också närma sig arbetsmarknaden. Här har vi dessutom genomfört och håller på att genomfört ett enormt stort kunskapslyft. Och det är ju ett sätt att få människor in på arbetsmarknaden. Vi pratar yrkesutbildning och vi pratar arbetsmarknadsutbildningar. Och det här är också ett sätt att få människor i arbete. Och det här är också en förändring eftersom att en del av yrkesutbildningarna faktiskt blev betydligt färre under den tidigare regeringen, och nu så gör man stora investeringar. Så att ett sätt att faktiskt få människor att närma sig arbetsmarknaden, det är just yrkesutbildningar. Sen har vi ett problem såklart, att många som kommer in som står längst ifrån, de har ju inte ens gymnasiekompetens. Nej. Och kanske har svårt att komma in till och med i yrkesutbildningen. Hur löser vi detta? För de har ju absolut svårast.
Ja, svenskan är viktig naturligtvis, men vi måste också se mer innovativt på hur vi använder gymnasiet. Introduktionsutbildningarna har ju inte fungerat speciellt väl. Vi har bland annat föreslagit en sammanslagning av språkintroduktion och yrkesintroduktion för att kunna möta en del av det här behovet. Men vi behöver också förlänga skolan. Vi har pratat om anpassad timplan för nyanlända elever. Många har ju kommit sent. Ja, en del är ju analfabeter. Ja, i många fall är det det. Och det innebär att vi behöver ha en anpassad timplan så att man kan bli godkänd i de ämnen som är absolut viktiga. Så det finns en rad saker vi behöver göra där. Men jag tycker att det är viktigt att reflektera tillbaka på det Mattias säger, för att det är ju en sanning med modifikation. Nu är det så att yrkeshögskolan var ju någonting som kom till under och utvecklingen av den under alliansregeringen. Och där ser vi att 91% du hänvisade till förut som får nya siffror som får jobb. Vilket är helt fantastiskt. Mm. Och där föreslår vi också fler platser till yrkeshögskolan, men att den också behöver utvecklas. Under det riksmöte som har varit så har utbildningsutskottet diskuterat yrkeshögskolan och förslag runt det här. Och, jag var ju ganska glad över att även om inte regeringen var lika beredd att gå lika långt som vi i alliansen när det gällde fler utbildningsomgångar, för det är någonting som branschen och verkligen har eftersträvat. Man ska kunna börja vid fler tillfällen på ja, då. Att man får ju bara besked om att få en väldigt, väldigt, man får en väldigt kortsiktig svar på hur länge man får bedriva utbildning, och det hämmar ju aktörerna precis. Och det hämmar ju den investeringsnivå som behöver vara i en hel del av de här ganska kostsamma utbildningar. Och det är klart att får man bara besked att man får bedriva utbildningen i 2 eller 4 år, så är det ju en ganska begränsat incitament för att investera. Och då togs det också beslut om att man skulle få fler utbildningsutgångar, omgångar, inte riktigt lika många som vi i alliansen ville ha, men ändå fler. Lite längre processen. Men nu, jag hade ett möte så sent som för några veckor sedan här nu där Västsvenska Handelskammaren mötte stor rad företag runt Göteborgs området, och där det var med ett antal utbildningsanordnare som beskriver att samtliga de har fått avslag på sina ansökningar att få fler utbildningsomgångar. Och det gjorde mig väldigt bekymrad, och någonting som vi naturligtvis kommer att ta itu med full kraft, även om vi ska ha lite semester först nu. Men det här är väldigt oroväckande, att trots att man nu ska ha fått större möjligheter att göra det här, så är det alltså avslag på samtliga ansökningar här. Reflektion av Mattias, 27% får lov att, av de som söker, får lov att starta en YH-utbildning. Men jag uppfattar att man hör det här också. Tidigare har jag arbetat som ekonom i ett svenskt lärare, företag. Camilla. Jag är lärare. Mm. Jag tror att det finns en poäng i att vi inte har allt för mycket slagighet i den här typen av politik. Och därför så är det ju inte så bara för att yrkeshögskola till exempel är någonting som är infört av alliansen, så ska man förändra det. Vi har ju tillfört 6 000 platser till exempel. Så jag tror att det finns ett behov av att hitta en långsiktighet i den mån det nu går i den här typen av frågor. Sen så finns det ju politiska skillnader, och det ska man inte sticka under stolen med. Men jag vill ändå säga det, att jag tror ändå att det finns en poäng i att försöka hitta en långsiktighet och att på något sätt börja från rätt håll. För är det någonting som jag uppfattar, även fast jag inte är skolpolitiker, så är det att det har varit en ganska stor slagighet inom skolpolitiken de senaste 10 åren. Så att jag tror att man behöver göra saker och ting i rätt ordning och ha arbetsmarknaden i fokus. Jag tror också att det är väldigt viktigt med långsiktighet. Just därför blir jag så bekymrad över att vi har i enighet beslutat om fler utbildningsomgångar. Så det är väl någonting du får ta med dig tillbaka till ditt parti och undersöka varför det här inte har blivit. Det kanske är en eftersläppning, om vi ska tolka det välvilligt. Vi får hoppas i alla fall. Det var en välvillig tolkning skulle jag vilja säga. Vi har så här också att vi behöver arbetskraft invandra vissa kompetenser. Och om vi tittar på vårt grannland, åtminstone vi som är skåningar här, över sundet, så i Danmark så har de ju olika typer av ansökningsmöjligheter. Om man då har en specialist, man har specialistkompetens, så hamnar man i så VIP-kön, VIP-kön. Hur ska vi lösa det här, att expanderade företag i Sverige inte får tillräckligt snabbt in en high-tech-specialist från Indien till exempel? Det här är ju en extremt viktig fråga, för det hämmar just nu Sveriges utvecklingskraft, och det här mitt inne i en högkonjunktur behöver vi ju dra alla fördelarna vi kan av detta. Så det här är ju på riktigt en extremt viktig fråga, och
Man pratar med Spotify och ser de här många andra techföretag som just nu är inne i jätteproblematik. Att man har alltså fått rekryterat bra, kunnig personal som nu blir utskickade. Vi har väl läst om de här tragiska fallen i tidningen allihopa. Och där behöver vi se över detta, för arbetskraftsinvandring behöver Sverige. Vi är i stort behov av det. Och du gav Danmark som ett exempel. Kanada är också duktiga på det här. Så att vi behöver se över detta. Och VIP-kö, jag gillar kanske inte helt uttrycket, men vi behöver naturligtvis ha snabbspår och se till att vi inte förlorar viktig arbetskraft för Sverige. Det är ju fullständigt uppåt väggarna och alldeles galet. Mattias? Nej, men det är klart att det är viktigt, och en sak som Migrationsverket gjorde innan krisen 2015, det var ju att man faktiskt hade vissa arbetsgivare som tog in arbetskraft utifrån som också hade en enklare process för att man var certifierad, och det klarade man inte av 2015, och nu så är man på väg att återinföra det. Så att, du menar att det var på grund av det höga trycket som det har liksom stockat upp sig nu, och nu finns det möjlighet att se över detta? Ja, man kommer ju att återinföra det här, vilket är bra, just för att man får en förenklad process. Det som är viktigt när vi pratar om arbetskraftsinvandring, det är ju att det finns två problem. Å ena sidan så ska vi, eller två problem, det är två aspekter. Å ena sidan ska vi se till att det blir enkelt för de företag som tar till sig viktig arbetskraft, vilket är bra för både företagen och för Sverige. Å andra sidan så finns det ju ganska mycket fusk inom den här sektorn. Det har man ju slagit fast. Någonstans upp till 20% av de granskningar som man har gjort har konstaterat att lönenivån på den arbetskraftsinvandring som har kommit inte stämmer överens med miniminivåer. Så att det finns två delar här. Å ena sidan ska man göra det enkelt för företag att ta in kvalificerad arbetskraft. Å andra sidan så måste vi också se till att vi har ordning och reda på svenska arbetsmarknaden. Men du upplever att det kommer komma en så att större översyn av detta, så att det finns möjligheter att differentiera? Är det så? Absolut. Alltså, det finns ju redan nu en utredning som har pekat på hur man kan slå ner på dem som inte gör rätt. Man har också lagt förslag på hur man som arbetsgivare ska kunna korrigera felaktigheter bakåt i tiden. Och det kommer komma ytterligare en utredning som också ska justera den dom som kom som konstaterar att alla typer av avvikelser från ansökan ska leda till indraget arbetstillstånd. Så att det finns flera saker som ligger på bordet där, och jag tror att vi är eniga om vad vi behöver gå. Möjligtvis är vi lite oeniga kring hur det ska göras. Utmärkt. Jag tänker innan jag vill ha att ungdomsförbundets representanter ska få lov att reflektera lite på vad ni har sagt. Men först en konkret fråga. Hur jobbar du vidare med detta, Camilla? Den här missmatchningen. Det här jobbar vi ju vidare. Det här är ju det största fokuset vi har. Ifrån jag tänkte om du kan göra sådana konkret till hösten. Konkret till hösten. Vi kommer ju att lägga en rad förslag på hur vi bättre matchar runt yrkeshögskola och så vidare. Så att det kommer att komma en hel del förslag under hösten som jag kan återkomma till. Utmärkt. Mattias? Ja, men dels så tror jag att regionaliseringen faktiskt är en av framtidsfrågorna. Alltså att man hamnar närmare regionerna, hamnar närmare arbetsmarknaderna. Sen så var ju Ylva Johansson extremt tydlig i den presskonferens som hon hade för en månad sedan, tror jag, just när det gäller de både kortsiktiga och långsiktiga reformer som behövs för att arbetsförmedlingen ska fungera bättre. Så att det här är hög prioritet, men det vi behöver är inte att vi tar arbetsförmedlingen och rycker upp det vid rötterna, utan det behövs konkreta reformer för att se till att vi får en bättre matchning i Sverige. Precis det vi behöver. Ja, man får lov att vara oense. Det handlar ju, det driver politiken framåt. Nu vill jag gärna att representanterna kommer upp snabbt här från ungdomsförbunden, så vi får lite ljud på er också. Andrea, vad tycker du om det som du har hört här från rikspolitikerna? Jo, men jag har uppskattat samtalet. Jag tycker att ni har hållit er om det som... Ja, men du pratar mycket om företagen. Det som företagen vill ha är ju kompetent arbetskraft. Jag tycker att eftersom att du nämnde ju mest att sänka löner, sänka bidrag, sänka skatter. Jag är förvånad över att du inte pratar om att sänka regeringen. Så fick vi väldigt konkreta förslag här från Camilla om yrkeshögskolan, vilket jag uppskattar. Och jag tycker att jag och Mattias har fokuserat på att lägga fram konkreta förslag på hur man kan bygga nya smarta modeller för mer utbildning genom hela livet. Och det är det som kommer rusta Sverige starkt. Vi kommer aldrig kunna konkurrera med lägre löner eller sämre arbetsvillkor, utan vi kommer behöva konkurrera med kunskap.
Karin? Jag tycker att jag hörs jag, eller? Ja. Ja då. Jag ser en tydlig skillnad mellan vad Moderaterna och Socialdemokraterna står, och det är bra för svensk politik. Det som är varför vi inte har sänkt regeringen, det är för att Annie Lööf inte vågar och Jan Björklund. Men det kommer. Det är ett år kvar till valet. Så verkligheten kommer ikapp dem också. Men om man tittar här så blir jag lite orolig när jag hör ändå ett parti som Socialdemokraterna, som ändå är ett regeringsbärande parti, har liksom varit ett parti som genomför de stora reformerna historiskt. Är att man inte liksom vill se hur Sverige slits sönder. För att de som är en del av arbetsförmedlingen, de som går dit, det är människor med utländsk bakgrund som nyligen har kommit till Sverige. Det är andra, tredje generationens invandrare som ärver sina föräldrars arbetslöshet och bidragsberoende. Det är personer som inte knappt kan sitt modersmål eller svenska. De klarar inte av svenska skolan. De lever i ett annat samhälle i Sverige. Och det måste vi erkänna. Jag tror att alla är ganska överens om det. Men det ser man inte i de reformerna. Man kan vara överens. Men sen handlar det om vad du lägger på bordet. Och det är att inse att det är bättre att människor har ett första jobb att gå till. Att man bygger ett socialt nätverk. Att människor kan få lära sig arbetet på jobbet. Vi får inte glömma bort tidigare generationer. Hur många har man inte hört som jobbar på IT-bolag? De läste inte på KTH. De är höga chefer på Atea, Logica. Tjänar 60, 70, 80, 90 tusen i månaden. De lärde sig jobbet på jobbet, inte på KTH. Och det är det vi måste också våga gå tillbaka till. Vi kan inte ha bara högexaminerade människor, för det utbudet, det har vi inte i Sverige idag. Jag tänker så här, vi har diskuterat nu möjlighet att öka regionens inflytande på olika sätt. Vi kommer såklart att vara oense, det är väl vi är tämligen överens om att det är okej att vara oense, ja, eller hur? Det är därför vi är två olika partier. Ja. Och det behöver vi för att driva frågor framåt såklart. Vi har pratat om yrkeshögskolans, vikten av yrkeshögskolan, det vi är också överens om här framme. Så finns det saker som kommer att gnisslas framåt och har olika synpunkter såklart. Men det känns som att vi har fått upp lite saker till ytan som behöver jobbas vidare på. Regeringspartierna kommer vidare att föreslå andra saker som ska göras. Oppositionen kommer att jobba vidare. Vi kommer att följa också ert arbete såklart. Och ungdomspartiernas representanter. Ja. Ja, ni blåser på underifrån och från sidan. Det kan ni göra det på. Det är första gången vi är glada. Det var härligt. 11 år konstaterar vi. Ja. Strålande. Tusen tack till alla som har varit här och lyssnat. Vi har inte tagit några frågor här idag för att det är ett kort format och vi är många på scen. Jag vet att det är någon som har viftat här med det beslut vi har tagit för att kunna få ut så mycket som möjligt av de här fyra personerna. Vi är glada att ni kom. Och vi får jättegärna stanna alla här för det är mingel såklart. Öresundsmingel, 16:15. Så det blir dansk öl och någonting att knapra på. Tusen tack för input och fortsätt jobba med vad ni brinner för som för samhället framåt. Tack så mycket.